Bästa festdeltagare. Jag hälsar er alla välkomna till Umeå jaktförenings 80-årsjubileum. Också riktar jag mig särskilt till distriktets styrelseordförande, Bror Blåsi, och viltvårdskonsulent Stefan Pellas, samt Pelle Sörinäidens jaktvårdsföreningsordförande Håkan Stenbacka och verksamhetsledaren Tom Boström. Dessutom till våra grannföreningars representanter. I kväll ska vi också premiera några med förtjänsttecken. Och så har vi några filmer från Ögmo som vi gärna vill visa ifall intresse finns. Vi har också haft elever från Bosund och Näs lågstadieskolor som tecknat olika motiv till Ögmo jaktförening. Vinnarna ska också presenteras här ikväll. Under pausen så har vi kaffe och tårta som vi bjuder på. Ännu en gång hälsar jag er alla hjärtligt välkomna till denna fest. Som nästa punkt tänker jag ta upp en sådan sak som historiken, varför vi är här och hur det börjar. Det började i augusti 1927, deltog några personer från Ögmo i ett möte som hölls i Holms skola. Det tanken var att bilda en jaktvårdsförening för hela kommunen. Men på grund av vissa meningsskiljaktigheter blev det ingen förening. Efter detta kastade man inte yxan i sjön, utan man sammankallade till ett nytt möte i Ögmo by. Detta möte hölls vid Näs skola 3 september 1927. Det var vid detta möte som Ögmo jaktförening bildades. Vid mötet antecknade sig följande personer som medlemmar. Och dessa kan således antecknas som stiftande medlemmar. Alarik Lind, Ture Finnes, Gunnar Ljungner, Theodor Lind, Mats Fagerholm, Emil Haglund, Edvin Finnes, Viktor Holmqvist, Leander Björkqvist, Johan Johansson, Johannes Grankulla, Johannes Wikström, Johannes Bergroth, Einar Sundström, Anders Brännbacka och Herman Nyberg. Vad var då föreningens syfte? Detta framgår av paragraf 2 i föreningens stadgar som lyder. Föreningens syftemål är att övervaka jaktlagarnas efterlevnad, efterhålla för jaktens skadliga rovdjur och fåglar. På allt sätt befordra det ytterliga villebrådets förökning samt genom upplysningsverksamhet leda jaktens utövning i rationell och human riktning. En fråga som föreföll vara svårlöst var att få någon ordnad jakt till stånd i Bosund. Frågan om jaktens ordnande i Bosund blev slutligen löst den 23 oktober 1937, då föreningen sammankallat mantalsägare och dessa mantalsägare beslöt att arrendera sin mark till föreningen. Från denna dag kan vi sålunda konstatera att hela Ögmo by tillhörde samma jaktförening. Högtidliga år och tillfällen finns säkert i varje förening, och ett högtidligt år är att 1956 var när föreningen fick sin första älglicens. Och därefter så har vi jagat älg varenda år till dagens datum. Så småningom så ökade älgstammen, och vi hörde här att på 50-talet så börjar man här jaga älg. De flesta första licenserna tror jag tilldelades i slutet på 40-talet. Strax efter kriget var det några föreningar som fick tillstånd att fälla en eller två älgtjurar. Det var då på det sättet stipulerat. Stammen skulle värnas om, och vi minns ju alla som är lite äldre att under lång tid så hade vi två separata jakttider, dels för kalvjakt och dels för vuxna djur.
De allra flesta stiftelseurkunder när man bildar jaktklubbar, jaktföreningar. Ordet jaktförening så var mer allmänt bland de äldre föreningarna. Jaktklubb är ett modernare uttryck som har kommit senare in i bilden. Jaktföreningarna stadgar så, eller i stiftelseurkunderna, så i de allra flesta fall så framhåller man att man ska hålla efter det här ständigt lösspringande hundarna. Det återkommer nästan i alla stiftelsehandlingar. Att det var en av orsakerna till att man ville jaktförening. Och en annan att man skulle hålla efter tjuvjakten. Sedan var det ju också en stor uppgift som man ansåg att jaktföreningen hade. Det var att hålla hårt efter rovfåglar och kråkfåglar. Och det var ju väldigt långt in på 60-talet som man betalade så att säga skottpengar för det här rovfåglarna och kråkfåglarna. Det var en stor sysselsättning för skollediga pojkar att springa och söka kråkbo, och när ungarna blev tillräckligt stora så nackades de kråktassarna så bars till jaktföreningens kassör som betalade ut över disk då en viss summa mängd pennislanta för de här kråkfåglarna. Också ägg kunde det här köpas och det här det var också en källa till inkomst från det här för det här skollediga ungdomarna. Under 80 års tid så har säkert enorma har ju stora förändringar skett också inom samhället i övrigt, inte bara viltstammarna. Om man håller oss en kort stund ännu vid viltstammarna så vet vi att våra marker var ganska viltfattiga vad antalet beträffar. Det enda som var riktigt positivt var det just var tillgången på skogshönsfågel. Det är alldeles ostridigt. Det var mycket bättre ändå. Långt in på 50-talet så hade vi till och med invandringar från den ryska taigan, speciellt vad tjäderfågel beträffar, så har man konstaterat stora flockar som flög i västlig riktning och stannade upp speciellt just här i våra trakter mot i kusttrakterna. Man kunde till och med se att arten var något avvikande från den tjäderart som vanligtvis vistas i våra skogar och våra trakter. Men älgarna har ju kommit in efter det i stor myckenhet. Vi har fler andra djurslag. Vi har vitsvanshjorten. Vi har rådjuret som har kommit in. Och i södra Finland har vi också dovhjorten som har implanterats. Till och med mufflonfåret finns implanterat på vissa ställen. 30-talet i övrigt var ett mycket aktivt decennium för viltinplanteringar. Då infördes just vitsvanshjorten från Virginia i Amerika. Då infördes också några rådjur, men kompletterades senare in på 50-talet, speciellt på Åland. Bisamrottan som vi kallar den och kallar den nu denna dag infördes under 30-talet. Några exemplar redan under 20-talet, men påspädning under 30-talet. Med mera. Vi fick också minken i samma tid på gott och ont. Det var ett viltslag som vi kanske gärna kunde ha varit utan, men som i alla fall nu finns speciellt i våra trakter i ganska stort antal. Jägarna har under historisk tid, vad man känner till, genom jakt utrotat två viltslag. Det ena är bävern och det andra är skogsrenen. Utrotades kanske redan i slutet på 1700-talet. Följaktligen vågar jag påstå att vi idag i Finland har fler viltarter än vi någonsin har haft. Inte därmed sagt att antalet nödvändigtvis antalet viltdjur är högre än någonsin, men åtminstone arterna är flera än någonsin tidigare. Så att följaktligen så kan vi då konstatera att en väl genomförd jakt, etisk genomförd sådan,
med iakttagande av termen bärbart nyttjande, så är en företeelse som inte åtminstone utrotar någonting, utan tvärtom slår vakt om våra viltarter. Tack vare en väl genomförd och väl avvägd jakt, så har vi då en garanti för att vi också i fortsättningen kan ha jaktbara stammar av de viltarter som vi har idag. Hur ser då jaktföreningens möjligheter ut i framtiden? Man brukar ju på skämt säga att sia är svårt och att sia om framtiden är ännu svårare. Om vi nu ser bakåt att en Eugmo jaktförening har verkat i 80 år. Verkar kraftfullt, har många medlemmar, över 200 medlemmar. Så ser jag ingen orsak varför inte den här verksamheten kan fortsätta också i framtiden. Lika kraftfullt, lika aktivt. Om vi bara då kommer ihåg att jakten ska bedrivas enligt etiska regler och enligt hållbart nyttjande. Att man inte överbeskattar viltstammarna. Att man håller sig väl med markägarna. Och i övrigt sköter en sin jaktförening på ett bra sätt, så finns ingen orsak att se spöken i framtiden att inte jaktföreningen kan verka. Men ni har många ungdomar i ert lag. Det är både gott för framtiden. Ni har en välskött förening. Jag är övertygad om att Eugmo jaktförening kommer att fira många, många jubileer också i framtiden. Tack ska ni ha. Med det ord så tackar vi bror. Vad intressant. Det hör liksom hur jag med andra. Okej, och en sak som jag kan konstatera att man ser på speciellt älgjaktlag, så det här har vi unga gossar, friska kvicka saker som det här tar tag i och drar ut. Och det här som nästa punkt, så ska vi ta en sån som jag tycker om, och här tårta och kaffe. Och här serveras i köket. Och där så räcker vi vid bord och det här. Så mina herrar, festdeltagare, nu går vi till köket. Och det här nu, nästa punkt, så ska vi få liksom information av Stefan Pellas. Jag vet inte riktigt vad kommer till handel om, men vi får ju höra. Varsågod. Ja, tack, ärade festdeltagare, damer och herrar. Jag ska berätta lite om vad som kanske är aktuellt på jaktvårdsdistriktet också. Till stor del för jägarna. I inkommande år. Ja, vad som är aktuellt då? Det händer ju sig ganska mycket som kanske inte alla får vetskap om, alltså vad vi gör på distriktet. Vi jobbar ju där tre man starkt, höll jag på att säga. En dam har vi också som håller då reda på, Mattias och mig. Och nu nästa inkommande år så kommer att vara ett selår för oss, om nu då ministeriet ger oss medel till det. Det är ju alltid frågan om kostnader. Men som kanske många vet, så har en förvaltningsplan för Östersjöns selstammar blivit gjord. Den är klar. Och i den här förvaltningsplanen så nämns en lång rad åtgärder som ska utföras för att få en bättre kännedom om selen och för att utveckla då förvaltningen av selstammarna. Jord- och skogsbruksministeriet så har tillsatt en arbetsgrupp, och dess primära uppgift så var att reda ut vilka åtgärder som då ska vidtas.
rent konkret så kanske då det har kommit fram en bok som jag skulle vilja passa på att visa upp här nu. Det heter Selhantering av sel efter skottet. Det här är väldigt bra julklappstips för att trots att man då tidigare kunde ta till vara selen och var väldigt duktiga på det, så har tiderna ju ändrats, som vi såg på den här filmen här nu också. Vi har andra redskap, vi har annan kokkonst idag än på 50-talet, vi har andra kryddor, vi har andra tider. Så den här boken så kommer verksamhetsledaren i Pedersören är den att sälja åt intresserade. Det passar väldigt bra till julklapp och här visas det allt från skott eller efter skottet till att man då tillreder. Det är några recept här också i den här boken. Man säger som rostad selfilé med rödbets och mandelpotatispuré med friterade purjolök och honungsredaktion till exempel. Det är lite så här speciella nya recept som också går att tillämpa på älgkött eller annat. Man kanske får lite så här speciell middag av det. En annan sak då som är aktuell för er, så det är ju den här skötsel- och användningsplanen för Larsmo skärgård. Där sista utkastet då har inkommit för kommentarer både till distriktet och säkert också till jaktvårdsföreningen. Distriktets representant så har varit Håkan Stenbacka. Och det är nu då en finslipning av texten och eventuellt en komplettering av uppgifter som ska göras. Så att alla som har då tillgång till den så kan säkert vända sig också till Håkan. Och han kan inlämpa dem i texten eller föra det vidare till distriktet. Annat på gång så det är att skyttekommittén i Svenska Österbottens jaktvårdsdistrikt så har förnyats. Jaktvårdsdistriktets styrelse så valde 16.11. en ny skyttekommitté och den består idag då av Henrik Gullans som är ordförande, Kai Westerback från Vöroneiden och Glenn Wikström från Eugmo. Och jag är då sekreterare i den här skyttekommittén. Och där ska vi försöka fundera på hur vi ska få då ungdomarna mera intresserade av den här verksamheten som ju bedrivs med vapen. Hur vi ska kunna motivera dem att träna. För vid all jakt så är det nog så att på skjutbanan så tränar vi över färdigheterna. När vi går ut i skogen så ska vi kunna vårt värv. Då ska vi på ett smärtfritt sätt kunna nedlägga det här djuret. Och det ska inte behöva lida. Det är också en motivering för att den icke-jagande allmänheten så ska då kunna acceptera att jägarna är utbildade, jägarna kan sin sak och att man kan lita på det. Så tänkte jag också fundera på en annan aktuell sak. Den här milda vintern. Vi har ju haft milda vintrar nu. Det påverkar ju också djuren, men har vi tänkt efter hur den här milda vintern påverkar? Jägarna ser ju konsekvenserna för viltet med den här varma tiden vi lever i. Rådjuren kanske gläds åt att kunna hitta föda, men vi har också många parasiter som gläds. Och här i era trakter så har vi ju fästingen. Fästingen mår väldigt bra varma vintrar och ökar på många ställen. Och rådjuren så kanske inte så brydda i de här fästingarna. Det är nog ingen jägare eller annan människa heller, men att Det är inte så vidare. Skogsharen, den är ju då anpassad till snörika vintrar. Idag så har vi haren, de var kritvita. Väldigt lite snö, det var lite rimfrost i markerna. Så att de sökte ju sig upp på de här vitmossarna och lavarna och sprang på bergen. Och nog för att de lär springa på de här höga bergen som ni har här. Oberoende om det är vinter eller höst, men att de fann ju säkert också kamouflage där. Och det är ju kanske för skogsharen problematiskt när den inte får då skydd för sina naturliga fiender. Den blir ju upptäckt av rovdjur och till exempel i Sverige så minskar skogsharstammen
Och forskarna tror nog att det är på grund av just den här vita pälsen som de har och de inte har vita vintrar mera där. Så predationen så blir väldigt mycket större på skogsharen. Vi har ju då fältharen som kommer in, men att är nu det en sund utveckling att skogsharen trängs undan, och det är ju väldigt lite vi kan påverka. Men ett kan vi ju påverka som jägare, och det är att vi håller efter de här predatorerna, framförallt räv, mårdhund, på varje område. Ja, mink och mård, och de tar väldigt stora mängder skogshare, för att man har ju konstaterat det med försök i Sverige på flertalet holmar, Vånön och Bergön. Där jagar man intensivt rev och mård. Det fanns inte mink och det fanns inte mårdhund på de här holmarna. Man jagar intensivt i 8 år, och så böt man holme och så gjorde man kullinventeringar, och det var nog direkt i korrelation. Sköt man i princip alla revar så att det inte kom ut några kullar på holmarna, så hade man mycket större mängder med skogshönsfågel till exempel på höstarna. Och när man slutade jaga intensivt på en och började på den andra, så svängde det också. Från att man hade då lite 1,2 på de här holmarna där man inte jagar intensivt, så svängde det upp till 4-5 flygga fåglar på hösten. Så att fastän då det här försökte spända över goda sorkor, så hade inte den här sorken så stor betydelse. För revarna så tog ändå skogsfågel i stor mängd. Det fanns väldigt lite hare på de här holmarna, och man trodde också att det var en orsak till att man hade då normala stammar av rev och skogsmård där. Så att det kan vi i alla fall jaga, och det vet jag att ni jagar här också i Ugmo, så det är ju bra. För vi såg faktiskt mycket hare idag på ett litet område. Det bror och jag tror jag var ganska förvånade över att vi fick upp så här pass många harar här. Så det var riktigt roligt. Älgarna så behöver ju inte kanske heller göra så stora förflyttningar när vi har varma vintrar. I alla fall i mellersta delen av distriktet så har vi mycket älg ute på skärgårdsholmarna under hela vintern numera. De går inte i land som förr i tiden och söker sig till vinterbetesområden, utan de lämnar ut i skärgården. De hittar förstås föda där. De kan ge sig ut på en vandring i slutet av februari-mars, så går de ut en sväng och spankulerar och är på sightseeing till fastlandet, och sedan går de ganska snabbt tillbaka till de här holmarna. Det kan ju också vara beroende då på att de finner tillräckligt med föda ute i skärgården, och det är inte så mycket snö. Så jag tackar för mig. Jag hoppas på en ordentlig vinter, riktig isvinter skulle få vara, så en massa skrotta skulle frysa ihjäl och lite kallt och sådär, så det tror jag nog vi klarar av, vi som bor här uppe i Finland i alla fall, att vi slipper de här blöta höstarna och långa höstarna, det blir nästan inte vinter alls. Tack ska ni ha, en god fortsättning på 80 åren här i Ugmo, det var roligt att få komma hit, ha en skön vinter och en trevlig jul. Och nu så det här ska vi liksom över till uppvaktningarna, och vi börjar med distriktet. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, jag får distriktet, så vill gärna gratulera den här jubilerande föreningen. Vi var ju här redan för 10 år sedan, och det här hade en fin 70-års jubileumsfest. Eftersom de föreningen redan har fått vårt bostandard, så går vi ett steg framåt i Selens historia, och vill överlämna ett
konkret exemplar av en säl, en konstnärs syn på hur en säl ska se ut. Om den ser ut så här är jag, vet jag nog inte, men hoppas att ni nu fattar att det är i alla fall en konstnärs syn på det här ifrågavarande djuret. Jag vill gratulera föreningen och hoppas att också de kommande åren ska vara lika gynnsamma som det här det redan bakomliggande 80 åren för föreningen. Om man ser en sådan sak så kan jag liksom nästan inte säga själv om det här är, men att som vi framkommer så har vi ju säljägare som har varit ut aktiv. Så jag måste nog faktiskt svänga mig till det och fråga dem att hur är det? Ser det ut så det är något? Men det är väl en sak som de kommer att berätta åt mig sen senare. Sådär. Tack. Nästa. I raden av uppvakningar så Peder Sörenäiden. Varsågod. Tack ska du ha, Sören. Jag ska också såklart passa på tillfället när jag både Bror och Stefan tackar för dagen. Intressant är att jag också sitter i distriktsstyrelsen förutom jag är jaktvårdsföreningens ordförande. Jag tror att jag ska ta upp det här som ett allmänningsärende på nästa styrelsemöte. Där vi konstaterar då att distriktsordföranden Bror Blusi, viltvårdskonsulenten Stefan Pellas och styrelseledamot Håkan Stenbacka var närvarande vid Egon jaktföreningens 80-årsjubileum. Också det här under jakten var vi då distriktsordföranden lyckades skjuta ett träd av viss kaliber och Håkan Stenbacka då lyckades nedfälla en lite mindre hare. Vi har ju också uppvaktat EU-kommoföreningen postumt med jaktvårdsföreningens bordstandard. Och vi diskuterade på vårt styrelsemöte vad vi då skulle kunna istället för det här uppvakta EU-kommoföreningen med. Och vad har det som kom på att men vi uppvaktade ju PNS med ett spiset. Vi sa att de hade inte riktigt så bra grillgafflar och dylikt i sin jaktstuga. Och det här tänkte vi att där ska vi också det här försöka få uppvakta er med. Så det var med stor förväntan och spänning som jag det här steg in i stugan idag. Jag var ju med när den blev invigd 89. Och jag tänkte att få se hur det ser ut idag. Att vad har ni alltihopa i det här jaktstugan er? Men enda som egentligen jag hittade här vid spisen så var en brandstaka. Så nu tror jag att det här som vi då införskaffade till er säkert kommer att fylla sin plats. Där är skyffel och tång och alltihopa. Så att ni får utnyttja på bästa sätt. Stugan kanske behöver eldas lite extra nu för taket läcker över bordet. Så därför, Tom, om du är vänlig så ska vi här uppvakta föreningen med det här spiset. Jag tar ett annat i stugan. Tack. Och övriga föreningar som det här som har kommit med uppvaktning, så jag ber Larsmo representanterna stiga upp och kom fram så jag får liksom inför alla skaka hand. Jag kan visa vilka fina saker som. Och det här jag hade ett kort. Är det här vägen som jag var. Och när jag granskade närmare så såg jag att det var natyp och hona igenom det här boska. Så här har natyp och var en knytning till jakt. Så det här är mycket fin sådan. Mycket fin. Från Ögmo sido så tackar vi. Tackar. Jag måste säga som så har vi Öja. Öja pojkarna, varsågoda. Yes. Varsågod. Ja, no. Jag pratade med John för att fundera med han. Så då
kommit fram att inte ni har pris för några mordhunds. Och vi har ju problem med dem, både Öja och Eugmo. Så tänkte vi skulle ta ett vandringspris och få del ut åt bästa mordhundsjägaren. Det här var en illa sak för det här. Jag hoppas det här var en sak som sporrar till någonting och mordhundspokal, vandringspris. Ännu en sak som genom det här pokalen och liknande så kan vi konstatera att vi är ju all medvetna om att det behövs ta tag i de problem som vi har med mordhundar och liknande. Och jag hoppas vi ska få igång gubbarna och gummorna till försök få dem. Tackar pojkar. Det var fina saker. Det här som nästa så skulle jag vilja att vi ska det här dela ut för tjänstecken till medlemmar inom Ögmo jaktförening som har kämpat både ner för backa och upp för backa, tänker jag sig. Och det här, jag har en önskan som så att Håkan Stenbacka och Tom Boström ska stå för de utdelningar och de förtjänstecknen. Varsågod pojkar. Tack ska du ha Sören, och önskan ska bli uppfylld. Fast inte du skulle önska så skulle vi gjort i alla fall, för det här hör till oss. Och ni vet ju att förtjänstecken, alltså just förtjänstecken, så det är alltid JCO som då delar ut förtjänstecken i guld. Sen är det distriktet som har rätt att dela ut förtjänstecken i silver. Och det är då såklart jaktförsvaret som har rätt att dela ut förtjänstecken i brons. För att man ska kunna gå vidare i rullorna, stiga i grad så att säga, så är det viktigt att man har det här förtjänstecknet i brons. Och jag brukar säga att det är alltid viktigt att föreningarna kommer ihåg sina medlemmar, speciellt om vi har unga som är på kommande, så att de får sitt tecken i brons. Så att inte en frånvaro av ett bronstecken sätter förhinder i spelet när man sen kanske skulle ha möjlighet att bli välja till och med ett silvertecken. Det frågas ofta hur det här är när det är. Och vi märkte det senast också, det här vid distriktsstyrelsemötet den 16 november, när silvertecknen också då för Pedersen och Eden tänkt att utdelas på det här på jägarafton var uppe till behandling, så märkte vi att där hade en föreningsordförande fått sitt bronstecken rätt så sent. Och det här frågades, och jag hamnade ju såklart att stå i svars för det här och varför det på det här sättet. Det var ju så enkelt så att en föreningsordförande ofta är så blygsam, så när det anhålles om tecken så anhåller den inte om åt sig själv och så glöms det bort. Så det här ska ni komma ihåg sen, att glöm inte bort de personer som är blygsamma och inte anhåller om sina tecken. Nu har vi en diger lista, både ska vi säga blandat. Och jag har lite plockat dem i en viss ordning på så sätt så att vi har också en kvinna med i det här klicken. Och en av hennes stora förtjänster så är ju den att hon är också mycket konstnärlig. Så när DM-stigen då i Pedersenöden ordnades förra gången, vi har den på kommande nu igen nästa år. Så då målades alla figurerna på nytt i mycket fina och klara och vackra färger. Robert Lindgren som var det här skyttekommitténs ordförande den gången tyckte att det här var otroligt, det här värt, mycket värt, och tänkte att han skulle det här riktigt få till det. Så han sa sen när vi hade samlats och fått genomgå i gått hela prisutdelningen och alltihopa, vet du, personen i fråga, så sa han ju att
Och den här personen så målar alla figurerna. Och nu är det på så sätt som hon lovat att kram allihopa som går i dyngstövlar och har skägg. Så steg jag fram och så visade jag upp stövlar som jag hade framför Robert och han före. För Robert hade inte märkt att jag hade skägg och hade dyngstövlar. Och den här personen börjar vi med, Solveig Wikström. Inte för djupt. Jag håller nog. Tack. Och nu blir du kvar, Solveig. Vi har plockat dem annars i bokstavsordning för att vi ska få sonen bredvid modern. Så har jag lagt Sören i följande. Så nästa som vi har då är Sören Wikström som också då ska upp bredvid sin mamma. Och nästa så är Gustav Björkström. Hopp. Så har vi en av hundkarna idag. Också det här känns som kan vi säga kunnig handlare på Vikro och tog över också när Sören då mitt i halvt började hålla på med mätningar i mitt i landet och var den som har samlat in uppgifter nu för det här kustföreningarna, gamla primärkommun. Harro Björnvik. Tack. Och med samma efternamn men Ove i förnamn, Ove Björnvik. Nu behöver vi komma till sådana som jag till och med minns från jägarexamen och som också ska se då börja det här när vi var mycket unga juniorer började gå jaktstig då sen när vi hade vår DM-stig för nästan 10 år sedan. Jonny Svenfelt. Och sen har vi Markus Svenfelt. Visst var det med sig? Nu är jag rädd för henne. Ja, tack. Och ännu har vi en på listan, Ulf Wikström. Nu har jag det här då i min hand som jag mycket väl kan läsa ifrån. Och det här läser jag för i rallihopa och sen ger jag åt Sören att utdelas vid ett lämpligt tillfälle, kanske vid ett årsmöte eller någon annan högtidligare tillställning. Personens jaktvårdsförening har beviljat er Jägarnas centralorganisations förtjänstmärke i brons som ett bevis på sin tacksamhet och sitt erkännande för det värdefulla arbete ni utfört till fromma för jakten och viltvården. Personen är 14 december 2007, Håkan Stenbacka ordförande, Tom Boström verksamhetsledare. Och det här Sören tar du då och ser till att Gustav får vi ett lämpligt tillfälle. Också hans märke. Ja. Lovar på hedersord att han ska få. Ja. Men vi ska ta hand på det. Tack. Allihopa! Då man såg vem som fick förtjänsttecknet så kan man konstatera att det är för olika saker som där vi är verksam för den här föreningen. Och det här olika längder i värmenet har inte stöd betydelse. De har gjort en insats som är värt att komma ihåg. Och för här så ska de få. Och tänkt som nästa punkt. Och så tänkte vi som så att vi skulle ha ordet fritt. Och med någon som kände för att de säger någonting så det här är de välkomna upp. I så fall så
så ska vi väl börja tänka på refrängen. Och som har framkommit så det här så är det på så sätt ställt att jag inte hade möjlighet till delta i det här tillställningen. Men att jag har ju styrelsemedlemmar som har arbetat hårt och så det innan dock fått rapporter emellanåt och jag går i och jag tycker vi ska ge dem en stor applåd. Jo, och det här som jag framkommer så det här så vill jag hålla med att vi har en jaktförening som faktiskt strävar framåt. Mycket ungdomar som är på väg, på gång. Och det ser man ju på älgjakten att det här är rätt unga typer som är med. Och det är ju så både och gott för framtiden. Och en sak som det här som jag ska hålla fram med samma så här är det grannföreningar som vi har. Lasmo och Öja. Och det här vi har ju olika tävlingsformer som vi utmanar varandra i och det är klart att vi får ju emellanåt på pälsen men det säger vi ju inte. Men det här vi klarar det bra men att det är ju en sak som att det träffas så det ena är ju viktigt. Och för min del så måste jag säga som så att till Öja så har jag inte annars så mycket men att vi nu håller på med tävlingsverksamhet och liknande så råkas vi. Och det är ju en sak som jag hoppas vi ska fortsätta med. Så får vi ju skrytna lite tillika. Det går bra. Det var nog ungefär det som jag tänkte jag skulle ta. Det som jag håller på att glömma, som jag inte får glömma men som jag ska ta upp nu. Det här, vi hade ju en utlyst den typ av teckningstävling i det här Norrända kommun. Det här Näs och Bosund, lågstadieskolorna. Och de ritar och det här och de kommer med en hel massa fina teckningar som det här som de första i skolorna plockar fram som det här de förstår ju sig bättre på det än vad vi gör så det här vi fick ju då var det 10-11 teckning från var skola som jag alltid värde på och det här jag måste säga jag ju sitna lite av dem det men jag var tyvärr inte med så och tog fram dem det som vi ska visa upp ikväll. Så vi säger som så att varsågod Hans Vasara du berätt om det teckningstävlingen som vi har. Ja, bästa vänner, medlemmar och markägare. Vi funderade ju då i styrelsen eller på årsmötet att på vilket sätt ska vi engagera ungdomar och barnen i den här kommundelen. Varför vi gör det är naturligtvis det att vi vill föra fram jaktföreningen och jakten på ett annat sätt till ungdomarna. Försöka få fram dem att de respekterar djuren, att vad jakten innebär, hur man ska bete sig. Och den sidan försöker vi nu från jaktföreningens sida föra fram till skolorna. Jakt är inte bara att gå ut och skjuta och döda, utan jaktföreningens verksamhet är mycket, mycket annat än det. Det är respekt för djuren, det är viltvård och allt som hör där till. Kommer att nästa vecka delta i skolans julfest där jag kommer till berätta lite om jaktföreningens verksamhet och så vidare. Och därför ville vi engagera ungdomarna och barnen. Vi gav dem ett sånt ämne som hette Eugmo jaktförening 80 år. Det var det ämnet de fick rita på. Och det gällde alla klasser från årskurs 1 till årskurs 6. Naturligtvis så var det ingen lätt uppgift för djuren att utse en vinnare. För vi hade också sporrat eleverna och klasserna med en kännbar summa pengar. Nämligen det priset, den teckningen eller det utförandet som vi lyfte fram som första pris
fick den klassen 200 euro att använda fritt inom klassen. Det betyder att den eleven som gick i den klassen fick inte de pengarna, utan han fick använda dem med sina klasskamrater, så vi fick engagera hela klassen. Andra priset låg då på 150 euro och tredje priset på 100 euro. Och sen har vi också lyfta fram ett specialomnämnande, en teckning som vi ville lyfta upp också, där vi kommer att ge ett litet erkännande åt den. Men jag tror att vår uppgift i jaktföreningen, vi har ju kanske inte det problemet som finns i många andra föreningar i länderna, att man inte har ungdomar, det har vi. Men vår uppgift i jaktföreningen är att fostra dessa ungdomar att bete sig på ett visst snyggt och bra sätt. Det är jaktföreningens uppgift. Och den uppgiften har vi tagit på fullt allvar i styrelsen, och vi försöker föra fram ett sånt sätt hur man beter sig i mark och skog, hur man beter sig åt andra när man möter där, hur man beter sig åt markägare som vi är oerhört tacksamma att vi får jaga på deras marker. Vi har mycket att lära oss, och vi hoppas att vi kan föra fram det till våra ungdomar och kommande jägare. Första priset som juryn kom fram till efter mycket svårt övervägande gick till en elev som hette Morgan Fagerholm, och han gick på årskurs 6 i Näskola, och den ser ut på följande sätt. Tavlan ser ut så här. Det finns otroligt mycket tanke då man sitter och tittar på den här tavlan. Mycket humor också, med mycket tankvärd, och kronan är ju förstås älgen som är oerhört viktig i vår jaktförening. Och den här kommer vi att hänga upp i vår jaktstuga. Och förstås namnet, vem som har ritat den, och den klassen kommer att få 200 euro att användas gemensamt för den klassen. Så ser första priset ut. Andra priset och tredje priset gick till Bosundsskolan, och den ser ut så där. Och det som är så förvånande med den här teckningen, då ni ska titta riktigt noggrant på den, är att den som har ritat den, han går på årskurs 3. Och han heter Robin Alö, och han är från Bosundsskolan. Kanske att den här kom på andra plats var det att han har försökt rita av vår ordförande. Om det är bra eller dåligt, men det räckte till en andra pris. 150 euro till klass 3 i Bosund. Och sen har vi en som heter Benjamin Granholm, också från Bosund. Och den klassen kommer att få 100 euro från jaktföreningen att användas. En riktigt trevlig bild med en liten räv och lite fåglar. Det finns också mycket i det. Men vi ska tänka att de här som har ritat, de är oerhört unga. De har gjort ett bra jobb. Och sen vill jag visa upp ett omnämnande. Den eleven, varför inte den här tavlan kunde komma med på tävlingen, var det att denna eleven, Kent Holmberg, så har gått ut årskurs 6. Därför kunde inte den klassen få den, utan han går nu på 7:an. Men vi ville lyfta fram den tavlan. Ni ska titta riktigt noga på den här. Den här pojken kommer vi till få se någonting i framtiden, för han har någonting. Han ser saker som det ser ut i verkligheten. Den här kommer vi också lägga upp på ett speciellt ställe i jaktstugan eller i slakthuset. Och han kommer vi att ge en liten penningsumma åt han personligen för denna tavla. Sen samtidigt nu när jag varit här på 80-årsfesten, så vi från styrelsen, före ni åker hem, så har vi gjort ett sånt där litet minne åt er. Både Öja och Larsmo pojkarna som har varit här, och så ni som har blivit premierade och våra gäster, så ska ta en sådan liten tvål. Det är en kärtvål, handgjord, där det står Eugmo jaktförening 80 år. Så har ni möjlighet att bli riktigt julfin och lukta kära. Tack för vår del, och så får Sören avsluta. Men före ni går, ni gäster, så ska ni komma och hämta en sådan. Ja, tack Hasse. Jag förstår att ni hade svårt att välja ut. Och det här
ni har gjort det bra, och framförallt så det här ska vi försöka få tacka dem, de pojka fläckorna som har ritat och lagt ner timmar och liknande på det till få. Men det här ordet och det här programmet som vi hade ikväll, så tackar jag allihopa. Framförallt gästerna som vi har haft med på jakt. Personligen tycker jag det var intressant. Kör försiktigt och ni far. Så syns vi. Tack ska ni ha.